hur många fiskarter är det möjligt att fånga på 24 timmar? Nej, Tobbe! Och ena nya arten efter den andra. Jävlar, oj. Det här är inte ens svårt. 3 arter på typ 5 minuters fiske. Den här gången så har vi lämnat insjöarna bakom oss och tagit oss ut till den svenska västkusten. Vissa fiskarter är aktiva när det är dagsljus, andra de simmar runt mer när det är natt. Och det gäller verkligen att vara på rätt plats vid rätt tid. Men jag och Edvin är från småländska skogarna, så för att ta extra mycket hjälp från någon så har vi kontaktat Stefan och Adam. De är riktiga fiskexperter och med Adam i spetsen som har fångat hela 100 arter i svenska vatten så går det ju inte att misslyckas. Det här blir en riktig utmaning och kamp mot klockan där allt kan hända. Det är rätt så gött att då vara tillbaka till västkusten och man kan verkligen känna det när man doftar här att det luktar liksom tång och saltvatten och allt sånt, och då blir jag extra taggad. Och vi är tillbaka här, för förra gången så var vi fiskade med Adam som faktiskt står här bredvid mig och vi ska fiska med honom igen. Och han har nått den magiska gränsen nu på antal arter. Hur många arter har du lyckats fånga nu? Ja, nu har jag äntligen kommit upp i 100 och till och med 101. Över 100 arter fångade. Jag kollar precis och jag har 56 arter så jag är nästan hälften så bra som du är. Men vi ska ju köra en 24 timmars artjakt här med Adam och även hans pappa Stefan då. Och får vi 20 arter skulle jag säga på 24 timmar, nästan en ny art i timmen, då är jag supernöjd. Och en bonus, får jag 4 nya arter så jag spräcker 60-gränsen, då vet jag inte hur glad jag blir. Back on the west coast. Jag har längtat hit efter lite havsfiske, inte bara gädda, abborre och sumpmört och sådär. Men jag tänker vi kör en liten tävling i tävlingen här. Tobbe gissar på 20 arter. Och jag får väl lägga ribban lite lägre, jag gissar på 17. Och Adam då? Ja, det är ett otroligt artrikt område detta så jag lägger mig på 25. 17, 20 och 25. Alltså det är lite spridda gissningar så jag tror den som vinner det här, det blir nog ett riktigt fint pris till den. Men nu ska vi hoppa i Stefan och Adams båt här och åka ut till första platsen. Nu har vi anlänt till första stället här och det här det är vad vi kan kalla en brutal djupkant. Det är inte som djupkanterna här med sjöarna utan här går det från land ner till väldigt djupt, väldigt snabbt här. Så vi får se om ens våra tacker kommer ligga stilla eller om de trillar ner. Nu ska vi då börja med att försöka på randig sjökock. Och då kör vi ett släptackel här med lite räka. Långt släp med småkrokar. Och de kommer vi agna med räka. Fiska efter kock med så här små krokar alltså. Sjökock liksom, vad är det ens för namn? Och så här, de krokarna, så här små, det är mikrokrokar. Det är väl det som behövs. Och 24 timmar ska gå till så här att alla räknas med den totala arten, så det spelar ingen roll vem av oss som fångar den. Och det bör inte räknas neråt i tiden förrän man har doppat första kroken i vattnet. Så det är ingen stress förrän vi väl har börjat fiska. Nu ska vi sätta på lite räka på krokarna. Då tar vi ganska små bitar där. Typ sån. Blir lagom. Så blir bara på dem så här. Och så viktigt med synlig krok. För annars är det väldigt svårt att kroka fisken. Vi testar. Adam kör med 2 räkbitar, men vi är ett lag här i båten. Så jag ska testa med en räka och en makrill för att se vad som fungerar bäst. Tre, 2, 1. Nu har det börjat. 24 timmar på oss. Det är 35 meter djup här så det tar ändå ett tag för betet kommer ner till botten. Men ja, jag tycker det känns rätt här. Jag hoppas att det inte tar lång tid för första fisken. För då vet man att man får en bra start. Ja, vi får hålla tummarna nu att det kommer upp någon art lite fort här. Nu är vi igång. Snabbt i med grejerna. Kan inte stå här och sova liksom när man måste få arter. Bara pumpa upp nya arter här nu. Har du fisk, Adam? Jag tyckte... Ja, det är nog något som var på pillar här, så vi var uppe och kollade om det är något. Det rycker lite konstigt. Det är någonting! Oj! Vad är detta? En gråsej tror jag. Är det en gråsej? Det är en gråsej. Gråsej, är det samma sak som man fiskar sej i Norge? Ja, men storleken kan ju variera lite.
Ja, de var lite större i Norge. Ja, lite större. Men vi kör ju artjakt så det spelar ingen roll. Så art nummer 1 är check. Och såklart var det Adam som fick den. Jag är inte förvånad. Han är ju knappt i med grejerna liksom. Adam, direkt fisk liksom. Det är så när man har med proffs alltså. Då är det ingen match längre. Jag har ju fisk. Och du har den! Ja, men Adam har den! Nu hade Adam en till fisk på när han bara vevar upp här lite och ska slänga ut igen. Han har 2 arter och jag har inte känt ett pill alltså. Vad är det här? Här kom art nummer 2 då. En väldigt liten torsk. Jag kände knappast att jag hade på den tills jag vevade upp och såg den. Art nummer 2, check då Adam. Man kan tro att han är i Norge då, fast det är miniatyrstorlek här då istället i Sverige. Men det är ändå arter man känner till och brukar fånga än så länge. Inga lustiga. Jag vill också en liten art på här säkert. Har du det? Jag vet inte. Det är sånt man inte vet. Men det du inte vet har du inte ont av, Tobbe. Exakt. Jo, jag har den! Du har den! Jag har den! Det är smörbult, vad det är. Helt klart över förväntningarna. Det här är ju inte ens svårt. 3 arter på typ 5 minuters fiske. 3 hugg också, alla olika. Det här är en smörbult. Så det är ju bra att jag varierar mig. Hade jag ju bara kört med räka så kanske den inte hade huggt. Men jag släpper i den här igen, det är inte jättemycket att lägga i pannan. Adam har någonting. Men jag då? Jag hinner aldrig fiska. Ja, men jag slänger i svartmunnade smörbult och sen ser vi vad Adam har för någonting. Hej då! Har du något där borta? Ja, vi har något som ryckte till lite så här. Så vi får se. Hålla tummarna att det är något nytt. Här kommer... 2! Du blev på svart smörbult. Är det? Ja, men den har vi redan fått så ingen har gjort tyvärr. Och då bara släpper jag ner igen, för det här är ju, ja, tiden är dyrbar. Och jag lyckas ju inte få några hugg när jag håller i spöet, så jag testade bara ställa i spöhållaren där. Så får spöet fiska själv och ska se om jag kan få någon fisk nu då. Säkert 10 fiskar på här. Jo, men det här känns som det rycker till lite ibland där. Nej. Men jag har haft något hugg jag har haft här, för det är liksom, räkan är lite uppkyttad. Det är den. Lite häftigare. Nu vilket hugg jag hade. Oj. Det där var ingen bult alltså. Det där var det helt. Men det var inte tungt här. Jag vet inte vad som hände. Det blev trass eller? Nej, jag har fisk på! Jag fick det hög när jag vevade upp. Och makrill! Nej! Jo. Det är ny art! Ny art, Tobbe! Ja! Nej! Ja! Åka på till västkusten, spelar ingen roll om de är på botten, spelar ingen roll om de ska veva upp. Utan det hugger liksom bara ena nya arten efter den andra. Men jag tror att det kommer vara så här, att det är ganska lätt i början nu, de första 10 arterna. Sen börjar det bli lite svårare. Så det här är väl bara förstarten, men ändå jättebra start. Jag tycker makrillen är så fin i sitt mönster. Jag vet att någon gammal fiskegubbe sa till mig förr i tiden att man kan läsa tidningen i makrillens mönster. Och ja, det står här att... Ja, vad står det då? Jag vet inte vad som står. Men någonting står det i tidningen här. Det är runskrift eller? Men här sparar vi som bete. Det är jättebra bete till att fiska alla möjliga arter. Så den här blir att spara. Jag hade ju massa hugg här innan. Undrar om de har släppt eller någonting. Kan inte jag också få sådär? Nu blir det tungt. Så är det en tonfisk typ. Nej, nu har jag fisk! Jag har någonting. Ja! Ny art! Ett löv! Från ett träd! Nej, vad är det för något? Sandskädda eller? Det är en sandskädda, är det. Det är bra. Titta vad söt och gullig och fin alltså. Den tog faktiskt på makrillbit. Jag bytte räkan till makrill och då fick jag sandskädda. 5:e arten nu, check på det. Vi rullar framåt här i våran 24 timmars och bra går det. Släng inte i den riktigt än, utan vi säkerställer att det verkligen var en sandskädda. Den har ju lite så här fläckar på sig ändå tycker jag. Jo, men den har ju randen går ju där som en båge. Så det är en sandskädda. Du ser randen går ju där. Ja. Och så svänger den ner så rätt stort. Min lilla löv ska få simma hem igen. Väx dig till en hälleflundra nästa gång vi ses. Ja. Han höll med. Det blir en hälleflundra av den. Där heter ju bottenfiske och faktiskt väldigt simpelt. Du släpper ner den på botten och sen så bara håller du.
och sen så vevar in lite så här så den typ släpar på botten. Och sen ser plötsligt bara känner du det där till det spöttoppen och du vet att du har någonting. Och ibland som Aron så vet du inte ens att du har någonting utan man bara vevar upp och sitter en liten tosk där. Så det gäller inte att ha krokarna för länge nere på botten utan vittja lite då och då. Kanske typ varannan minut eller var 50 minuter eller någonting. Men jag är förvånad över att vi fick 5 arter så här fort. Alltså det är väldigt, väldigt bra. Okej, vad ska det vara? Nej! Stor! Ja, det här är fisk, då är den stor. Men jag vet inte vad det annars kan vara. Gräs kanske? Vi går dit, va? Ja, gör det. Undrar vad det här är, om det är fisk. Ja. Är det här en fisk, då är det monsterfisk. Men jag har inte känt något än, så det kan vara gräs. Men alltså, tungt gräs. Nej, men... Är det en fisk? Nej. Vad är det stopp? Nej, jag trodde det var någon så här ascool haj eller något så här. En gammal valbebis eller något. Nej, jag vet inte vad jag trodde, men jag trodde faktiskt det var en fisk. Vad fan, brukar man få stocka här? Nej. Va? Alltså helt ärligt, jag tror det här är typ svårare att få här ute än många arter som vi har fångat. Så det här borde med ge poäng. Uff, lukta! Nej, vad du som Nej, nu vill Lisa, hej då. Hugg inte igen nu. Nu har jag. Ja. Ja då. Ja, nej, det gjorde jag inte. Nej! Tobbe! Va? Sjökock! Yes! Sjökock! Jag fick en sjökock och Adam säger att det är en hane också. Och då är de extra häftiga. Ser ni? Har den taggar? Den har taggar på gällocken så de är bra att undvika för jag tror det är lite ont om man sticker sig på dem. Titta vilken häftig fisk! Nu är jag rädd bara för dem så att de hade så här taggar på sig. Men vilken stor mun och sen jättekola fenor vi ska se här. Res upp, kolla! Vilken fisk alltså! Det här var ju riktigt häftigt. Ja, det här är ju bland de häftigaste fiskarna jag har fångat här på västkusten. Blågylta är väldigt, väldigt fina, men den här är ju... Ja, det är drakblågylta på den här alltså. Man behöver lite vatten tror jag. Han blir törstig. Nej, jag tappar den! Gjorde du? Ja. Vill du det? Nej, den sjönk, den stack. Jag vill ha en bild. Jag skulle ta en snygg bild till dig Edvin så bara slänger du i den. Vill du inte ha en bild på den snygga fisken? Jo, det vill jag, men jag skulle så här ta den i vattnet lite så där, vara lite snäll mot den lite. Men ja, så gick det med det. Men det räknas som en art i alla fall, det gör det. Jag vet inte vad det är faktiskt som är på mina grejer, men jag får massa sån här små pillhugg alltså, men jag får inte fast dem. Nu. Har du den? Ja, den. Jag fick den. Kan man säkert tappa den vad den är. Oj! Det är en ny art. Eller? En torsk. Jag vet inte vad det är. Det är en vittling Edvin. Ja, men alla bara tittar på mig. Jag vet inte. Är det vittling? Ja, det är en vittling. Men då har vi ju art. Det är art nummer 7 då ju. Redan art nummer 7 alltså. Vilken fin liten lila skimrande grej här. Ser ut lite som en torsk fast snäppet finare typ. Nej, hej då. Men hur kan du tappa i varenda art? Tobbe, det är fiskar, de lever, de sprattlar. Det är inte mitt fel, det är mina fingrar som inte kan hålla dem eller någonting, jag vet inte. Men ja, de räknas in i alla fall i tävlingen så att jag är nöjd. Nu tänkte jag att vi skulle ta och flytta oss och fiska lite bergylta, blågylta och en gräsnuttra om vi har tur. Som ni ser här så är vi nära en klippa och lite berg. Och nu ska vi då dra berggylta och blågylta och lite snulter och sånt så vi ser vad vi kan få här. Vad jag har lärt mig, det är när man fiskar på västkusten så är det jätteviktigt att veta vad man ska fiska. För vissa arter tycker om bergstruktur, som de som vi ska fiska nu. Och där vi var innan, det var mer sandbotten. Så det är andra arter. Så det är botten som avgör vad det är för fisk som kommer hugga. För att vi ska kunna komma åt så många arter som möjligt här nu då, så kör Tobbe och Adam med lite större tackel, större krokar. Och jag kör med såna här pyttesmå krokar. Och se om jag kan få andra fiskar än vad de får.
Jag har erfarenhet av att vi har fått såna här rötsimpar, alltså drakfisk och sånt här tidigare, så det vet jag med kan komma här. Nu är det spännande igen. Det har det varit hela tiden i och för sig, inte igen. Nu är det spännande. Älskar havsfiskar. Woho! Okej. Oh yeah! Oj! Vilket sjukt stort hugg! Oh! Nu! Ja! Ja! Fisk! Nu är det en ny art kanske. Kom igen! Vad är det? Jo, det är en ny art! Det är en ny art! Är det en stensnulta? Jajamän, det är det. Det stämmer. Art nummer 8 alltså. Jag hade en lite trög start känner jag på mitt havsfiske nu, men jag har kommit igång. Jag har verkligen börjat kötta upp arten nu alltså. Och fort går det. Hej då! Art nummer 8 är check och sen hoppas jag på berggylte eller blågylte eller någonting. Så jag kör med lite större krokar. Bara kasta ut den så hoppas jag på det bästa. Och det är ju viktigt att den sjunker ner till botten nu för det är där de står. Det finns inga pelagiska mellanvattensblågyltor här inte. Och jag kastar också ner och hoppas på att det blir gris. Det blir nog gris här då. Absolut. Lite småpillare. Ja, det är något på krämen. Jag tror det är små snultror och sånt. Där har något. Är det blågylte eller berggylta? Vi får se. Där har du det. Det är en hane! Wow! Hona är det väl? Nej, den har den. Honen är ju... den var fin! Den var väldigt fin. Är jag med då? Nej men, vad fick jag en blå också? Vad är det? Är det samma som Ja, innan? men varför är den blå för? Ja, den bara kände för att vara det kanske. Här har vi, vad blir det? Art 9. 9 då. En jättefin blågylta. De har otroligt coola färger de här. Ja, de blir till hanar. När de blir till hanar, det låter kanske lite konstigt, men det är sant faktiskt. För när de föds är de honor. Men sen så byter vissa kön till hanar, alltså efter de har levt ett tag liksom. Det är ju lite sjukt ändå. Och då blir de blåa också, istället för rosa. Då tar vi och släpper i den här fina blågyltan. 2 arter snabbt här och jag tänker en berggylte borde inte vara jättesvårt också så det är bara att nöta på lite till. Jag får hugg på det här hela tiden. Kolla min tå. Så massa hugg. Kolla. Är det berggylte? Tänk om det är en gul blå, eller en röd blå. En hona. Ja, det var det. Nej, det är en berggylta! Nej, det är en skärsnultra. Är det sant? Yes. Va, jag trodde att det var berggylta som såg ut så. Vad är skillnaden på dem då? Se där, under ögat, det här skäret där. Jaha, den blåa. Jaha, då är det skärsnultra då. Det är fisk också. Ja, det är fisk och... Jag hade också något här, det är kaos nu. Nej, det var ju inte dubbelnyart! Dubbelnyart! Dubbla arter, nummer 10 och 11. 2 stycken gyltor och min är en berggylta och din är en... Skärsnultra. Fast det är väl en gylta också va? Ja, typ lättfiskar. Men hur ser man att den skärsnultar? Men de är ju ganska lika de här två. För första så har den en svart prick där. Man ser den väldigt svagt nu. Och sen här så har de som ett litet blått skär under ögat där. Och vi har inte berggyltan lika tydligt. Men vi släpper tillbaka de här 2 och sen så bara fortsätter vi nöta på här. Jag tycker vi stannar lite till. Jag hade inte sagt nej till en stor berggylta eller blågylta också, men vi har fiskat här 5 minuter så lite till tycker jag vi ska nöta på här. Vad är det? Helvete. Är det stor? Helvete. Är det? Den här var stor. Vad har du fått på nu Adam? Är det nytt BB? Nej, det var hugg och så drog jag motorn och då var det som att jag satt i motorn. Vi får se, den kanske inte är så stor men... Det är en fin blå. Jävlar vad stor. Oj! Satan, vänta nu. Ja. Helsike vad stor den var det. Wow. Det är bra. Ja, det där är ju över 30. Det är 33 alltså. Det här är PB. Oj. PB. Den är jättestor. Nu har jag till och med dratt ett PB här. En blågylta. Och vi mätte den. Vi ska också väga den, men den var 35,5 cm lång. Så nu ska vi se vad den väger här. Ja, den är ju jättefin, väldigt blå. Ja. 570 gram. Det är PB.
Ja, vad häftigt det är att se en så stor fisk. Vilken fisk, alltså enorm sån där läppfisk. Att fiska från båt över djupt vatten och längs branta klippkanter levererar ett bra resultat snabbt. Men när målet är att fånga så många arter som möjligt på kort tid, då är kikfiske från land och hamnar inget man ska underskatta. Vi har gått i land och kommit till hamnen och sen har Adam tagit fram sitt pimpelspö. Och även det är typ 21 grader varmt nu så ska vi pimpla precis här vid bryggorna och nära land. För att vi ser faktiskt redan nu ganska mycket småfisk. Och det är en hel del olika arter, typ 3-4 stycken, så jag tror vi kan plocka här. Och då är vi redan uppe i 15 arter och det vore jättebra så här snabbt. Men de här fiskarna är inte stora så vi ska köra med en liten storlek 32-krok. Det är den minsta kroken jag någonsin har kört med. Men jag tänker nu så här killar att vi kör varannan fisk. Så då börjar jag väl då och sen så får jag hoppas att det hugger någonting snabbt. Den hugger! Och jag fick den! Jag har den! Hade den. Han kommer hugga igen. Oh, du är där. Ser du? Han käkar. Och nej. Det är så att du krokar av Edvin. Lyft. Oh, jag har den! Jag fick en! Och jag har den. Jag känner den sprattlar inuti min hand här. Och jag måste nog gå ifrån den här så jag inte tappar i den. Jag måste se vad det är för någonting. Jag ska tappa den på land här. Här tror jag vi kan gå ner och kolla på den. Ska vi se vad det är för art. Och det är en art jag inte har någon aning om vad det är för någonting. Så det är bra med Adam här. Och jag tycker att det ser ut som en bergstubb det där. En bergstubb, då är vi uppe i 12 arter och det är faktiskt min art nummer 57 någonsin. Så 3 till så är jag på 60-klubben där. Så nu får väl Edvin och Laron ta nästa fisk så kör en catch and release på den här. Nu är det min tur att testa det här fina pimpelspöet här och se om jag kan få någonting på den här extremt lilla 32-storlek kroken. Här var det många fiskar. Nu. Där. Nej! Bommar den. Nu tar ni han. Han tog igen. Där har jag den. Nej! Vilken gris! Gillar jag. Nu har jag. Ja. Här fick jag en fisk, men det ser ut som den Tobbe fick, eller? Näpp, det där är faktiskt en sandstubb. Men då har vi art nummer 13 approved här då, sandstubb. Många slags olika stubbar här och vi är inte ens i skogen liksom. Så det är bra. Vi releasar den här lite snabbt. Hej då. Vi fortsatte att nöta minut efter minut utan resultat. När man kikfiskar märker man snabbt att de minsta arterna ofta är de svåraste att få fast på kroken. Timmarna vid vattnet, den tär på energi. Så vi styr mot Ramsviks stugby och camping för att ladda om. För när mörkret sänker sig, då vaknar helt andra fiskarter till liv. Ja, det var ju tydligen Tobbes tallrik jag fick, men det här såg ju ännu bättre ut för mig tror jag. En riktig Ramsviksbörjare här, den tror jag. Jag tog det vuxna alternativet fisk- och skaldjursgryta. Tänker Edvin, han är typ 12 så han kan äta hamburgaren. Jättekräm och god. Mätta och nöjda väntar vi in mörkret. Precis intill stuga på Ramsvik camping ligger en långgrund sandstrand. Perfekt för nattfiske där nattaktiva arter lurar i skuggorna. Det är dags för en riktig utmaning. Och här säger Adam och Stefan att det brukar simma upp ganska många häftiga arter på kvällen så här. Och jag vet inte, de har med sig någon konstig hemmangjord LED-anordning som flyter på vattnet. Jag har aldrig sett något liknande. Ja, det här är en liten specialvariant för vi ska kunna leta fiskar i mörker. Och framförallt om vattnet är lite skrynkligt, alltså att vi har lite vind som vi har idag. Här kan man också artbestämma arterna. Om man står och tittar en stund och lägger glaset ovanför så kan man se vad det är för art. Så det är ett bra verktyg för nattfisk. Så vad är planen nu då? Ska vi rigga upp något spö först så vi är redo när vi ser en fisk? Eller tittar man först vad det är för fisk, sen riggar man upp, eller hur gör man? Nej, jag tycker det är bäst att allt är färdigriggat med agn på kroken. För när man väl hittar en fisk så gäller det att vara snabbt med räkan ner, för annars kan den försvinna. Jag sa att vi kör med dagmask idag. Vi hoppas på lite tunga.
Här är en för lite större fisk. Skrubbor och en tunga kanske. Och här har vi för lite mindre fisk. Var det vid 20 någonting? 20 krokar på den. Ja. Då är masken riggad då. Och sen så är vi bara ta och leta och se om vi hittar någon fyra då. Här! Vi ser en ål! Killar! Här är också en ål. En ål! Vad häftigt, jag såg en ål som var precis framför fötterna och som var stilla där. Alltså, jag trodde inte att det var så mycket ålar här. Men jag vet att Edvin och Adam såg en ål också lite längre bort. De får vi tyvärr inte fiska på för att de är fridlysta. Men ändå häftigt att man vet att det finns massor med olika arter, ålar och sånt här. Det här kan man kalla artfiske på ny nivå alltså. Gå runt med den här lysmackapären här mitt i natten i havet liksom och hitta massa coola grejer. Mycket krabbor och små fiskar här. Så nu tror jag snart att Adam och Tobbe får komma med spöna här. Ser ni något där borta eller? Vem ska fånga den? Nu ropar Stefan att det är skrubba här inne alltså. Han har skrubbat rent hela stranden tror jag. Så nu har vi något att fiska på. Där. Och vi tar den lite närmare. Där har den. Du ser väl nu? Nu ser jag den. Jag ser inte men... Jag ser ingenting. Där. Ja, där ja. Nu ser jag. Det är ju stor ju. Alltså det är konstigt för det ser bara ut som grus. Ja. Nu kommer det snart. Nu. Ligger du på huvudet? På ögat ser du. Där. Jag har den! Hoven! Ja! Yes! Och den lossnar. Den lossnar hoven. Jag har en skrubba. Jag har skrubbat rent på hela stranden nu. Eller har jag fått den här innan? Jag kan inte veta om du har fått en skrubba innan. Men jag har ju fiskat med. Förra året när vi körde art fick vi någon skrubba då. Vid bron där. Den du fick då var ju så här pytteliten. Så det här är ju en uppgradering i alla fall på storlek. Men det är ju en ny art för den här turen. Art nummer 14 nu då. Och det här går ju bra. Jag tror att det är kämpigt med att slå Adams 25 där. Men alltså, vem vet vad som händer så här på kvällstiden. De är ju så extremt kamouflerade. Nu kommer jag säkert tappa den, men gör jag det så har vi ändå fångat den. Och det häftiga är när de här plattfiskarna föds så är ögonen på varsin sida. Men ju äldre de blir så proppar de över och sätter sig så här på ena kanten. Tobbe! Jag gör en Edvin och tappar i den. Du tappade i den. Ja. Men det räknas. Ja, det gör det. Så 14, men nu får jag väl Edvin fiska istället. För nu turas vi om här. Det här ska bli kul att testa alltså. Jag har aldrig gått runt så här på natten och provat med så här prickfiska på små fiskar här. Så nu är jag taggad på att testa. Ska vi se om vi hittar något. Alltså det är mycket, de här snäckorna förvirrar ju en lite. Hallå väl. Här är fisk. Ska jag komma? Stilla, alla stilla. Någonting jag vet inte. Tror du det är vi som gör att den... Jag tror det är du som gör att den rör sig. Nu går vi sakta här och lyser med våra pannlampor och ser om vi kan hitta någon spännande art. Nu jobbar vi mot klockan här alltså. Det börjar bli riktigt sent nu. Men vi har hittat en tånglake här nu som vi ska prova fiska på. Det känns som det här är kanske sista chansen. Sen får vi nog ge upp snart alltså. För att annars kommer vi kommer inte palla trycket då. Ja, nu håller vi på att fiska på den här tånglaken då. Och då får man vara väldigt försiktig med ljuset för att de kan vara väldigt ljusskygga. Så ja, det är ett pilligt jobb det här. Men det är värt det när man väl får upp den. Ser du den? Är det precis till vänster där? Det här är inte superlätt alltså. Vi försöker fiska på den här nu i typ 5 minuter, 7 minuter. Men den verkar ha stuckit iväg eller någonting. Vi kan inte se den längre. Men Tobbe har fångat en fisk i alla fall och det ser ut att vara en ny art. Medan Edvin var upptagen med att fiska en liten tångrake så gick jag iväg lite och fick en rötsimpa. Så det är art nummer 15 här. Ser verkligen ut som en liten drake så här mitt i natten som ville hugga. Men jag släpper i den här och sen så tror jag att vi får sluta fiska om vi ska orka de sista timmarna imorgon när det är ljust. Så hej då med dig. Dags att gå hemåt och sova, typ 3-4 timmar och sen så blir det frukost och efter det, ja, då kör vi på som vanligt.
Vi har bott här på Ramsviks stugby och camping och bo här, det är perfekt om man ska utforska det här området. För det finns väldigt mycket olika arter just här och även en hel del häftiga och stora fiskar man kan fånga. Och just den här Ramsviks stugby och camping, de har fräscha stugor, trevlig personal, bra restaurang och utöver det så har de även båtar man kan hyra. De har rensbord där man fångar någon fin fisk, man kan frysa in vissa fiskar om man vill det och en liten butik där man kan köpa fiskeutrustning. Nu börjar tiden verkligen jobba mot oss. Så fort morgonen är här är vi nere i hamnen. Båten står redo. Allt ska klaffa, varje minut räknas. Men precis då ser vi något i vattnet som är värt ett snabbt försök. Ska precis åka ut med båten här igen och så ser vi massa fisk inne vid hamnen här. Och det ser faktiskt ut att vara taggmakrill enligt Adam här då. Så det är en ny art. Så nu är vi fort upp med en räka. Stefan är på gång redan. Så ska vi fånga en sån. Då ska vi se om Edvin och Tobbe kan dra varsin ny art då. Ja, varken du eller jag har fått en sån taggmakrill. Nej, exakt. Så det är jag... Är du taggad? Jag snor. Är du taggad på att fånga en taggmakrill? De går ut och taggad? Ja, jag är jag är taggig nu. Nu tar vi en. Ska vi se, de går utåt hela tiden här. Så nu är de med här borta. Det är ett stort stim. Ja! Nej! Alltså att det kan vara så svårt att fånga en så liten, för er kanske obetydlig fisk. Ser du dem? Men nyss var de liksom inte så skygga, men nu har de fått upp någon slags fart och blivit jätteskygga här. Nu har de liksom gått hit då, jättelångt. Kolla, nu är de där utanför. Nej! Ja. Där utanför är det helt fullt. Ja. Kolla nu, ser du? Ja. Följ! Ja, där. Yes! Jag Yes! har den! Yes! Jag fick en! Jag fick en! Taggmakrill! Ser ju inte riktigt ut som en vanlig makrill, men ja, det är en taggmakrill och det är en ny art. Det är det. Härligt, vi jobbar oss uppåt här. Ny art för mig personligen också här, så jag jobbar på med det också. Vi ger ett sista snabbt försök. Pulsen är uppe och klockan tickar. Sen är det dags att lämna land. Ge oss ut med båten och fortsätta enligt planen. Nästa art, eller kanske till och med arter som vi ska försöka fånga, det är öring och näbbgädda. Så vi ska bara ta och trolla här med båten. Vi ska åka till ett annat ställe lite längre bort och fiska andra arter, men på vägen dit så är det bra att maximera sin tid. Och då är det just öring och näbbgädda som vi kan få nu med sådana här stora wobbles. Känns riktigt hett med lite öringtrolling. Det är ju såna här vanliga wobbles man kör med ett lekande under här så att det blir lite avstånd. Då krokar man dem mycket enklare än om man inte skulle ha det lekandet där. Så det är bara att kasta i så håller vi grejerna, för det här kan sprattla till rejält. Då kastar vi och hoppas på öring eller näbbgädda. Helst båda. Men vi får se. Oj. Hett med havstrolling alltså. Det känns väldigt konstigt, men ja, det känns ändå bra. Jag ser det ju, här är ju lite strömliga och grejer. Mycket skit här nu. Där! Jag har den! Yes! Yes! Vad fort det gick! Det där, det är vad jag kallar bra guider för att få öring. Det gick väldigt fort här. Trolla av en kant på 5 meters djup, så pang i grejerna. Så, nu kommer den här. Yes! Där satt den! Vad är det för nummer art nu då? Kan det vara 17 på den alltså? Kolla vad vacker fisk. Riktigt fin alltså. Kul! Där åkte den i. Plopp i backen sa det. Men ja, nu kan vi fiska vidare på annan art. Knyter jag om till en annan rigg här. För öringen är käck då, men vi vill ha en näbbgädda. Så det gäller att ha lite mindre beten som den här och även en liten upphängare här som man kan hugga på. Och då ska vi trolla lite längre ut, inte så nära land. Så ja, tänk om vi kan få den. Då har vi 18 arter, snart 20 som var mitt mål. Släpper vi ut då. Nytt ställe för nya arter nu, och här så är det andra arter än vad vi har fiskat på innan då, som vi förmodligen kan få. Vi vet inte riktigt exakt vad vi kan få, men vi hoppas på att få något nytt. Så nu blir det sån här bottenmete igen. En liten vikt och en räkbit.
Vi bara sänker ner här. Vi ser om det sprattlar till i spöet här. Vi har inte så mycket tid kvar. Det känns som att det börjar rinna ut för oss här. Så vi måste... Ja, nu är det steppa upp som gäller. Ja, snyggt Tobbe. Jag har någonting. Jag vet inte vad det kan vara. Det här är spännande. Ja, det där nu är det riktigt Det spännande. är riktigt spännande. Det var nere i sten och hål. Det är någonting coolt. Vad är det för något? Tosk? Jag fick en tosk, en Tobbe-tosk här. Men den här har vi redan fått så det är inte jättemycket hurra för. Men jag tycker de är så himla häftiga de här toskarna. Ja, det var inte nytt PB, den är inte över 32 va? Nej, det är det inte. Men den är typ 3,2 hektar. Men jag köper i den igen. Ja. Blå inte. Jag fick en röd, men ingen blå. Ja! På en torsk! Yes! Yes! Jo, du, in med det nu. Yes! Jag trodde hoppet var ute liksom. Då kommer den. Yeah. Yes! Här har vi då havets grodyngel som vi väntade på. Så till slut så högg den, för vi tänkte man kanske kan få en sån här. De är vanligtvis aktiva på när det är mörkt. Men vi lyckades fånga en på dagen, så det här är vi supernöjda med. Det är bara som ett stort huvud, en jättestor mun och sen bara som en liten sån här svans. Det var arg, men det är art nummer 18 och det är vi supernöjda med. Paddtosken är säkrad. Men tiden, den håller på att ta slut. Ett försök, en chans, en sista förflyttning. Nu är det skarpt läge och dags att lägga i sista växeln. Vi har åkt till en hamn och lagt till båten med en brygga. Och här säger Adam och Stefan att det ska finnas gräsnultra. Men de fiskarna finns precis under bryggan och ganska små. Men om vi tittar på ekolodet här så ser jag massa fisk som är precis under båten. Och det är inte gräsnultra. Så jag tänker att jag slänger ner här och ser lite vad det är för någonting. För man vet ju aldrig vad som kan hugga här. Jag har även en stor. Stor! Den fightar på jättebra. Alltså det här är ju stor bergylta. Har vi någon hov här? Det var inte det vi skulle ha här, men hov. Ingen har hov. Det här är nog PB på bergylta. Är du med Adam? Ja. Det är väl tjock. Det här är PB på bergylta. Och de här drar, alltså jag har aldrig varit med om fiskar som drar så mycket för sin storlek. De är enorma dragningskraft. Och sprattlar den också. När PB, alltså... Ja, vi får hoppas att Aron får en sån där grönsnultra eller vad han skulle fånga. Så släppa i den här. Det bästa när man fiskar så här på västkusten, det är att man kan ha typ samma spön som man har när man fiskar insjöar. Och det spöet som jag har kört typ allra mest med, det är min abborre-kombo. Och den ser ut så här. Det är en Kappelan-rulle som heter VXM 700 med spiderwire-lina som är 0,10 mm tjock. Och spöet, det är ett BFT som är från serien 92 och heter Shadowblade och upp till 28 gram. Och det är lagom för att kunna fånga både stora fiskar och alla de små som man verkligen känner, alla små tillhugg. Har du den? Ja. Åh, det är så bra! Är det där? Yes! Snyggt Adam! Jag satt den. Här kom art 19 då, en gräsnultra. Jag såg att det var inte så mycket fisk precis under bryggan. Så jag testade att släppa ner till botten. Och då högg den direkt. Så art 19 är check. Det är kul om man bara kommer till ett nytt ställe och det levererar på direkten. Och där fick en till. Åh! Det hugger hela tiden här! Det här är för kul. Ska se vad det här är för någonting. Ja, en till bergylta. Bästa bergyltestället. Nu kommer Aron där borta och i full fart. Det känns som man har någonting på gång här borta. Jag sprang iväg och fiskade bland några stenar längre bort och lyckades få upp en liten 7-strålig smörbult. Så det blir art 20 för denna artsatsning. De är oftast ganska svåra att få hugga, men ja, den här ville ha lite racka. Så. Tiden den har runnit ut. 24 timmar har bara swishat förbi och vi är tillbaka in i hamnen och ska summera resultatet av det här. Efter en noggrann granskning av listan så har vi kommit fram till att vi har fått exakt
20 arter. Och det var ju det jag gissade på. Jag har 20, Adam 25 och Edvin 17. Så jag känner att Edvin är skyldig med ett pris här. Priset, det är kontakt med en brännmanet. Det skulle vara liksom lite straffpris, men jag kom på det nu när du vann. Så att det kör vi på, Tobbe. Edvin, Nej, jag skojar. Nej, Tobbe, du får... Vi har också kollat på det och jag fick 3 nya arter, Edvin fick 4 nya arter och Adam, han fick ingen ny art. Men vilken art tyckte du var liksom mest imponerad över att vi fångade? Nej, men jag ska väl säga att paddtorsken var ganska imponerad att vi fick. Eftersom att den är en nattaktiv fisk och vi fick den när det var ljust ute, så det var kul. Vill ni se fler sådana här artjakter? Glöm inte gilla och prenumerera och kommentera vad vi ska köra nästa gång. Kanske utomlands någonstans. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Tja!